Hej och välkommen till Sundhult. Jag är på Köklesbacken idag. Jag har nämligen så att det var ett led eller en grind eller genomgång här borta för när man skulle ta sig till kyrkan. Så den här kullen kallas för Köklesbacken. Och anledningen att jag är här idag, det är att jag sågat ner en del träd. Vi behöver ved. Det har gått åt så mycket ved i, ja, framförallt i höstas, november, december där. Då var det kallt, kallare än vanligt. Och vi visste redan tidigare att vi skulle behöva komplettera med ved den här vintern. Jag borde ju ha sett vår egen film om hur mycket ved det går åt som vi gjorde för något år sedan. Vi får väl länka den i slutet av filmen. Där jag har gått igenom lite på hur mycket ved det går åt när man eldar med panna. Oavsett så behövde vi komplettera med mer ved i år. Sitter en gren där i det trädet som du kanske ser. Det var ett vindfälle som gick ner här. Och det är ett antal vindfällen i den här hagen. Torra döda träd som passade bra att ta hand om nu. Flera träd som har ramlat nu under vintern och ser här. Här är några stubbar här på av vindfällen här. Och den som står här, den hängde fast i den björken något kopiöst. Jag satte fast ett spakblock och drog med ett par ton då. Men den bara hängde och dinglade till att börja med. Men till slut så kom den ner. Så här har vi fått, så vi har lite torra bitar. Och så säger du där då att, men borde ni inte ha kvar lite till insekter och så med död ved? Men då har vi gjort så att sedan tidigare också så har vi sparat här nere i branten. Se här också att det finns lite döda träd och så som vi har sparat för att få lite mer död ved i den här i markerna. Och då passar det bra här i slänten på klippen och så. Det är så att det faller en del träd just på den här biten, för det är inte mycket jord utan det är klipper och så ganska snabbt här. Så där är Köklesbacken och så har vi övre biten här nere som har mycket veketåg. Här nere skulle vi vilja köra bale grazing sedan. Se vilket år det kan bli lämpligt med det. Det är en ganska blöt bit. Men det hade varit riktigt intressant att se om vi kunde köra bale grazing för att få igång den här. Den här är en sån som vi har testat att putsa och greja, men tuvtåtel och veketåg, det kommer tillbaka hela tiden här. Så det hade varit intressant att prova det på det. Det är egentligen på andra sidan om ni har sett filmer där borta som vi har kunnat visa på effekten framförallt. Och har vi betat där eller bale grazat där i år också? Och det ser faktiskt lovande ut. Vi får se vad som händer när den riktiga vårvärmen och gräset sätter fart, hur det blir. Men tagit ner det här virket. Hanna får ta malvan och köra hem det så vi kan få in lite ved i pannrummet. Thank you.
ser ut som kedjan där du tittar. Man tar ner den så kan man hålla lite, trycka lite lite däråt, så slipar den på nedvägen, och sen när man har kommit ner så kan man trycka ifrån den lite, så när man tar upp den igen så blir det inget skägg på ägget.
torra vindfällen som vi har tagit i en hage. För att få lite extra ved. Det har gått åt mycket ved den här vintern. Det vi har gjort här i pannrummet också, det är att om du ser här längst in så är det ett rör uppe i taket här. Där röret går åt bägge hållen här och släpper ut varmluft. För det röret, det kommer hela vägen bortifrån här. Det går i taket hela vägen. Bort hit, där det sitter en fläkt i det här spiroröret eller ventilationsröret som suger luft. Så när vi eldar i pannan och pannan blir varm här, framförallt så går ju ett rökgas till skorstenen här. Så här blir det ju riktigt varmt här bakom med varmluft som stiger upp till taket. Den luften i taket, den suger vi alltså in i det här röret hela vägen till andra sidan rummet för att få en luftcirkulation i hela rummet. Och ibland, nu när vi har lite fuktigare ved, så använder vi en sån här fläkt utan värme, utan bara som för att rotera luften här inne. Och så blåser vi den luften genom en luftavfuktare här som tar upp den fuktiga luften, så att vi roterar den varma luften och suger ut den. Det blir lite som en virkestork som man skulle kunna ha till bandsågverket nästan. Men eftersom vi har gjort av med så mycket ved nu, så har vi tagit lite torra vindfällen och fyller på med här nu så att vi kan torka upp ett tag innan vi använder.